Coolt. Vi får se. Vi får ta det på 2 sekunder. Ja. Ja. Är du beredd nu? Då kommer jag välja min nu. Mhm. Ska vi se här. Det var en bra fin bana. Ah, med klassisk bana. Du får inte kolla än. Får inte kolla än. Nu ska du bara lyssna då. För introt. Okej, du får kolla nu då. Ah, byt på banan. Du har världens elakaste ton. Fast du kommer inte att höra om du inte har engelsk. Då kommer du inte att höra vad han säger. Yes. Got to trash him. I like you. Du bara, nej. Jag vill inte. Det blir ingen med det. Kan du kanske själv göra skillnad? Ja.
Toilette la dernière main. Ok. False Enhance. Du var med i en blindkipp. Han har en grej med honom som är helt sinnesstörd. När man ser, alltså, ja precis. Och det är hans extrema counter-hit-grej. Men det bygger ju på att vissa karaktärer inte ska ha vissa saker. Men jag såg en match varje dag när jag åkte hem mot Viper och Yuri. Alltså de kan inte göra någonting. De får bara stå och ta emot counter-hits. Men han har extremt mycket stun. Inte så mycket damage, men stun. Det är typ för varenda kombi, typ såhär, ja men 80% stun. Om man får in det. Nej, det är bara... Ja. Oj, vad snabb jag var.
Vi spelar äntligen. Han bara skrattar. Den tar shit. Vågar du jabba er? Det kan jag säga på en gång. Hans jetapper är ingen shuriken whatsoever. Du kan kasta ur muren. Typ, alltså nu kan jag säga ärligt, men om du jabbar mig så har jag har ingen invincibility på honom, men jag säger så. Så om du jabbar mig så är jag körd. Bara så du vet det, så den är fullkomligt värdelös om jag inte gör X-varianten. Och ingen combo såklart, men ingen combo. Can't do so much in a combo. Vad sa du? Ja, det går att använda den kombon. Alltså han har ju väldigt speciella grejer för sig. Det är att, de flesta av hans kombos kräver att du linkar till standing high kick. Annars så får du inte in den kombon av honom. Och alla openers innebär att du måste köra ganska täta linkningar. Men när du väl får dem, då är det lugnt. Så du ser, den är väldigt seg. Alltså. Hans bästa kommer kan jag säga, jag har inte fått in den, men den är väldigt tajt och jag är... jag är inte... Nej, så illa inte. Men jag är lite stressad. Jag är lite halvstressad när jag spelar. Men hans bästa kommer och hoppas att vi ska få se. Den är helt galen. Yeah.
Ah, c'est vrai. Parce qu'il y a votre bon côté. Men det är i alla fall en forward medium kick in till one frame link till standing medium punch in till one frame link heavy kick in till av vad du vill avsluta med. Det är hans, alltså du ska använda den, du måste lära dig den. För det är den som ger så sjukt mycket stand. Jag ska egentligen säga att det är 5-600 stand.